Till exempel, lite svårare, särskilt se, ni måste visa på något sätt. Ja, allmän form då, man ser så. Men jag kan kanske lösa den med att använda den som vi kommer att göra i A, har jag tänkt. Vi får se, okej. Okay. A, nu då. Vi har fortfarande y är lika med det exponentiellt ju c multiplicerar med a upphöjt till x. C är y sub 0 multiplicerar med a upphöjt till x. Det är vår y. Men när x är lika med 1600 så alltså det är bara halv som är kvar. Så y sub 0 är lika med y sub 0 är lika med jag multiplicerar med a upphöjt till 1600. Om vi dividerar båda med y sub 0 då så har vi den är 0, den är 0, nej, den är 1, den är 1, allihopa är 1. Så har vi a är lika med eller upphöjt till 1600 är lika med 0,5. Där vi ska bara flytta den här så att det blir rättare. Om vi upphöjer den till 1 dividerat med 1600. Så 1 dividerat med 1600. Ni behöver inte räkna som sagt. Så är A nu då. Vår formel är I är lika med I sub 0. Multiplicerat med A är 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 1600 och hela den där upphöjt till x. Det är vår formel. Alltså den här. Den här blir 1 så har vi a. Är lika med 0,5 upphöjt till 1 1600. B. Efter hur många år är 90% av mängden fortfarande radioaktiv? Så det betyder vår nyttvärde är 90% av det ursprungsvärde. Alltså 0,90 y sub 0. Det är y sub 0 multiplicerar med 0,5 upphöjt till. Jag kan väl dela. Jag kan väl förenkla där exponenten. X dividerar med 1600 delar. Dividerar vi båda led med y sub 0. Så har vi ett allihopa där. Så 0,90 är lika med 0,5 upphöjt till x dividerar med 1600. Om vi tar log till båda så får vi log av 0,90 är lika med. Om jag använder direkt log 3 så har jag x dividerat med 1600. Fel. Den här ska vara 1600. Multiplicera med log av 0,5. Så om jag multiplicerar hela den här vänsterled och högerled av ekvationen med 1600 dividerat med log av 0,5 så får jag den här blir 1 och den här blir 1. Så jag har bara x kvar. Och den vänsterled blir så här. 1600 multiplicerat med log av 0,90 dividerar med log av 0,5. Och då får vi x är lika med vår skärm igen då. Där är skärmen. Oj, vi ser inte skärmen. Vi ser skärmen men inte den som vi skulle räkna. Kan man lägga dem där? Så. Där ser ni. Titta.
1600. Multiplicera med log av 0,90. Dividera med log av 0,5. Så har vi 243 år. Så efter 243 år, vad säger er bok? Er bok har använt hel 10-tal och avrundat den. Men jag skriver här, efter 243 år så får vi bara 90% av det ursprunget då. Det beror på värdet. Vad är det? Okej, se som jag sa. Vi ska använda den här. Den här. Jag vill att vi ska använda den. Vi ska byta, se här nu då. Vi ska byta y är lika med y sub 0. Vi ska byta 0,5 till, eller omvandla 0,5 till. Därför vi har 2 där. Så jag måste få 2 på något sätt. Så jag måste omvandla den till en bråktal. Nu har jag 2. Och sen har jag x där nu då. Upphöjd hela den här. Sen har jag stort t. Står där, istället av 1600. Och då har vi lagen som säger så här att vi kan faktiskt upphöja allt med båda täljaren och nämnaren. Så. Så att den täljaren blir bara 1 och nämnaren blir 2 upphöjt till x dividerat med t. Och vi har också en lag som säger så här att vi kan ta upp 2:an. Men blir det negativ istället. 2 upphöjt till negativ x dividerat med stort t. Förenklar vi ännu mer så har vi y sub 0 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ x dividerat med stort t. Då har vi visat den. Vi har visat den där då. Återstår. Så. Det blir det så.